Hej och välkomna! Idag är vi stående. Vi ska köra lite balansövningar. Det behöver man inte en stol för att göra. Så jag tänkte att vi ska börja med att stå på ett ben. Vi kör 5 gånger på vänster ben och 5 gånger på höger ben. Och då är det lätt att man siktar in sig på en punkt med blicken, så det är lättare att stå på ett ben. Man kan till exempel göra dessa övningarna när man står och borstar tänderna på morgonen eller kvällen. När man står och diskar. Öva balans är alltid bra. Två till med det benet. Och sista. Byter vi ben. Då kör vi också 5. Här ska man helst inte fladdra för mycket med blicken, för det är lätt att man tappar balansen. Två till. Och sista. Och ner. Nu ska vi gå på tårna. Och det är med båda fötterna, så inte en fot åt gången, utan vi står på båda fötterna. Och här kör vi 10 gånger. Och sen pausar vi lite grann och sen kör vi 10 gånger till. Upp på tårna. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Skaka loss lite grann. Vi ska köra 10 till. Det gäller inte att sträcka för mycket på vaderna, för kan man lätt få kramp. Kör vi 10 till. Fem. Sex. Sju, åtta, nio och 10. Och ner. Nu ska jag ställa mig på sidan, så ni ser vad jag gör. Jag tar fram ett ben. Och det andra har jag bak. Och där ska hälen vara i. Och där går vi fram. Sen ska vi skjuta främre benet bakåt och bak. Två. Vi kör 5. Tre. Fyra. Och sista. Och 5. Byter vi ben, samma där,
tryck ifrån. Två. Tre. Fyra. Och sista. Och bak. Så. Då kör vi en övning till. Och det heter squats. Här står man bredbent. Jag kan visa först, så går man ner och upp igen. Här är det benen och rumpan som får jobba lite grann. Så jag tänker vi kör 10 och så pausar vi på 10 till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. En liten paus. Så kör vi 10 till, vi som orkar. Lite. Då tackar jag för idag. Och nu är det slut för denna veckan. Lycka till! Hejdå!